Tror jag får vara med i motorsågsmattan? Njå! Välkomna ni till en ny video här på Dirt Sweets YouTube-kanal. Mitt namn är Hugo Gustafsson och... Mitt är Gösta Ekman. Gösta Ekman från... Visst är jag lik honom? Ja, exakt. Nej, vi är här idag hos Andreas och ska bygga en... Eller vi ska bygga till på en endurobana. Vi har en liten idé, ni som har sett föregående vloggar vet ju hur banan går. Och tanken här nu är då att kunna förlänga och göra en raksträcka här. Hopp över vägen, hoppet ska vi inte göra idag, men vi ska göra banan. Och sen så vet jag inte hur långt vi hinner idag. Ja, det blir nog inte så jättemycket längre, men nej. Vi har ju hunnit en bit. Så du får ju provköra lite grann och få testkanin idag då. Ja. Och jag tänkte även jag skulle göra, bara för skojs skull nu, så tänkte jag berätta det vi... Tänkte berätta lite hur man tänker när man bygger en endurobana, för det finns, jag tror det är rätt många av er där ute ändå som kanske har någon liten så här att man skulle vilja bygga en bana. Och det största felet de flesta gör när de bygger bana på en klubb eller vad det än är, man lägger det för knixigt. För knixigt, man går banan bara. Man går banan när man gör den och då blir det alldeles för mycket svängar och för lite raksträckor. Så i alla fall, vi kör igång vloggen, får se vad det blir för material. Ja. Ni kan ju skriva i kommentatorsfältet här hur många gånger Hugo tänker säga att det är sketchy idag. Och den som är närmast får gissa vinner en Nocco. Ja, det är lite sketchy faktiskt. Ja, men det är, alltså, seriöst så är det där, för att det, spåren vi gjorde förra gången vi var och körde är stenhårda. Du Andreas, du känner inte att den är lite slack? Ja. Kör vloggen. Så här blev GoPro-setupen och... Detta är som alla så här Wheelie Boys har det. Så vi får se om det funkar bra det med. Vad heter det? Wheelie Boys. Vad är det för? Ja, men du vet de här typ BLDH och Jonas Skogby och dem. När de kör på bakhjulet. Nej, men vi kör i alla fall. Det kommer nog bli lite intressant, för det är lite stubbar och sånt. Så det blir... Vad blir det? Det blir nog lite sketchy. Ja, exakt. Så vi kör på hörni. Och ni får hänga med. Woo! Jag vet ju inte hur den här GoPro-setupen blir, men vi åker och testar det nya i alla fall. Som sagt. Det var sketcher. Fan vad det har varit mycket mjuka öron. Det borde ni också se. Nu kommer det jobbiga igen som ni kommer tycka är svintråkigt, men jag kommer säga det igen. Ni som är här inne och kollar och inte har prenumererat eller inte gillar mina videos, eller ni gillar mina videos men ni trycker inte på knappen, gör det. Det betyder jävligt mycket för mig och vi är snart uppe i 6000 prenumeranter, vilket är jävligt coolt. Så för att vi ska få det här till att fortsätta och jag ska kunna växla upp det här med YouTube och allting, så tryck på prenumerationsknappen, tryck på gilla-knappen och dela jättegärna detta på din Instagram, för ifall ni lägger ut på story, tagga mig så delar jag det vidare, så då får ni en liten shoutout. Just do it, gör det bara, okej? Okay? Snälla,
For fuck's sake, gör det. Det kommer ju däråt och man vill inte möta. Men då får man bara flytta ishögen. Ja, jag tänker det är en bra klicka nu för att bara testa banan. Så hade det ju varit som du säger. Klockrent emellan de träden där. Och sen får jag bara wheela över här. Ja. Nej, så tanken är nu kör jag upp, eller jag ska över här. Ut på den vanliga banan som går på den långa raksträckan där. Sen så går man, gör man som en loop längre bort och så går det rakt här åt. Men det blir nog inte... Jag tänker för man har en lite raksträcka och sen så kan man även då, som vi sa, man kan lägga upp lite stockar för skojs skull. Och man kan även lägga upp lite hopp. Jag tror inte det kommer gå så snabbt heller för det är ju så mycket stubbar nu med. Det är ju sketchy. Ja, oh. Kan vi till och med få en svemogodkänn ju? Jajamän! Utrymme för fikaställen. Ja just det, fikaställen är det viktigast. Jajamän! Det är det vi strävar efter. Jag får väl åka ut och rulla lite. Andreas filmar med denna kameran när han hinner. Ja, jag tror jag filmar den här kameran. Ja. Så vi får med när du verkligen ramlar. När jag verkligen trillar, ja. Med Hugo när han gör vloggar. 90% fixar GoPro. Och 3% är väl att snacka skit. Och 2% köra hoj. Denna. What's 9 plus 10? 21. You stupid. Så. Kom här då. Hoppa ut. Ja. Och sen så får du. Och ifall man nu väntar när det är som blötast att man bara kör. Ja. Då kan du då sjunker ju allt det här ihop som det här liksom hur såg inte det ut i jo, i början. Mm. De får kommentera i kommentarsfältet om vi ska göra en kåsavlogg här. Och bara ut och dra i skiten. Ja. Där har varit rätt kul. Ja, det är ju där borta, det är diket. Har någon som filmar va? Det är ju det. Det går ju. Det är en bra flow i det. Jag slår dem att det är bra flow i det. När det är färdig uppkört.
typ varit gjort klart de här grejerna med röjsågningen och det nu på den delarna vi har kört. Och nu ska vi se om vi kan göra något kul med 360-kameran. Vi får se hur det blir. Den har ju jävlats med mig förr med, när vi körde med Tim och så. Så vi får hoppas den funkar nu. Men Andreas ska filma lite och sen så ska vi dra vidare så han kan fixa hojen inför Winter Cup in Skövde. Nej, Tibo. Var det Tibo? Ja. Skitsamma, det är samma skit allting. Reva! Vi är färdiga med barnbygget och trycker i med lite käk. Det är ju det bästa som finns, är att sitta och kolla på när någon annan meckar. Så Andreas ska ju köra vinterkuppen imorgon. Men jag ska trycka i med det här i alla fall, sen byta om. Och vi får ju inte glömma. Bäst. Ja, vad var det du skulle säga, Andreas? Vi vill ju söka folk till att handskiffra ut material på banan här ju. Ja. Nu ska vi inte säga var Andreas bor, men... Nej. Ifall du bor i södra Sverige. Ja. Och är sugen på att hjälpa oss att bygga bana, så är det bara att skriva i kommentarerna. Jag tror vi gör så här, när vi avrundar den här vloggen. Det blev som det blev. Och jag tror att det blev helt okej. Okay. Ja. Glöm inte att man ska räkna på den här kulramen, om kulramen ens räcker till. Hur många gånger du har sagt sketchy då? Och just det. Och då ska det tilläggas också att det är rätt många gånger du har sagt sketchy när kameran inte varit på. Ja, det har jag faktiskt gjort. Men du måste ju hålla med om att idag var det sketchy. Idag var det sketchy. nej, men kommentera allt möjligt. Den som får korrekt svar får... en puss utav Andreas. Vi avslutar vloggen här nu. Jag hoppas ni har gillat den. Glöm inte nu att trycka på den jävla prenumerera-knappen. Gilla-knappen. Kommentera allt det där. Dela på Instagram så delar jag vidare. Men annars får ni ha det så jävla gött. Hörs! Hej!